John Hansen, Svens Färjemarsar där, hur så läge? Det är helt otroligt gott, helt fantastiskt. Alltså, jag vet inte beskrivas, vi har på allt trusjar. Helt fantastiskt. Och lever gott runda i Sandsvikna. Ja, det är otroligt. Alltså, jag var inte om jag kom på sjön arbetsplats någon och så men det är allt för en länkfest sen söndagen. Sista söndag. Kan det säga för runda att det vinner FM? Ja, men det är allt att säga, det är bara början. Nu kör det bara en väg. Snackar vi för förra veckan så det är helt stort i bosom med den som det förra matchen. Nu stannar det förra matchen. Är så glad. Helt fantastiskt. Det kan inte beskrivas. Helt fantastiskt.